Nummer 4, det ska bli dans, mina damer och herrar. Vi ska få bjudas street dance här nu. Hanna Ingvarsson och Leo Lundback, välkomna fram. Tror vi att den här ytan räcker? Ja då. Var kommer ni ifrån? Siljansnäs. Siljansnäs? Leksand. Siljansnäs och Leksand. Hur träffas ni? Vi går på samma dans. Ni går på samma dans. Är det här i Leksand eller? Ja, vi går på två olika. Vi går på en showdans och en street. Vad är det för skillnad på showdans och streetdans? För de båda är ju väldigt sådär showiga, tycker jag. Ja, alltså showdans är mer lite skutt och hopp och så. Och streetdans är mer lite coolt. Så lite coolare. Ska man ha speciella kläder? Alltså, ni är ju dressade för dans och så. Ni ser ju fräna ut. Så vad är det som karaktäriserar just streetdans när det gäller kläder? Ja, lite pösiga och större kläder, antar jag. Och sen lite... Men är det inte lättare liksom om man har lite tight sådär så man ser vad man gör med benen? Nej. Det är inte det. Hur skulle det se ut om jag hade kommit vara med och haft en träningsoverallsgrejer som sitter alldeles... Ja, jag vet inte. Är det viktigt hur man ser ut? Nej, det är egentligen inte det. Rätt så ändå ser... Ja, vi ser i alla fall, ni har attributen och ni har säkert dansen också. Mina damer och herrar, som tävlande nummer 4 ska vi se Hanna Ingvarsson och Leo Lundback. Varsågoda! Do it.